YouTube gör ofta små ändringar på sin interface. Det här är 2017. De har ändrat lite grann så att nu är det istället för tre punkter så det är istället att man har sin profilbild man klickar på. Och då kommer man till settingsmenyn. Eller menyn där man kan välja settings, alltså inställningar. Kommer in på settings, där finns det captions som är alltså undertexter. Och där kan man välja språk. Om man väljer default så visas den språket som skaparen av videon hade tänkt sig. Annars kan du klicka på svenska.